Hej och välkommen tillbaka till mer Minecraft Let's Plays. Idag så tänkte jag att vi hittar en by. Det var inte så jättefint att hitta en by. Men det där, jag tänkte att det skulle vara ett perfekt ställe att vi skulle kunna få våra nyaste grejer. Så idag så tänkte jag att jag tar upp allting som jag behöver för att kunna fortsätta min expedition. Och jag har nu hittat ungefär en liksom ställe vart jag skulle vilja ha. Så vi har en säng och vi har lite ändrade inventorien. Jag skulle vilja bo där. Det där ser ett fint ställe ut. Kan jag bo där? Jag vet inte. Men ja, så vi är i en taiga biome. Så jag tänkte att det skulle vara bra att vi skulle hitta ett ställe att bo på. Och by the way, ja, vi spelar på en server. Bara för att vi skulle kunna ha alla våra ställen på ett. Och jo, servern är online. För alla tittare. Och det där, ni hittar den på min Discord, allting information. Så jag skulle rekommendera att gå in där och kolla. Så, det var inte så jätteplatt som jag hade tänkt mig. Men, ja. Jag kan försöka det där kolla genom det här. Kanske jag ska terraforma? Nej. Vi går uppåt lite och kollar. Liksom. Det borde finnas ett platsställe hit någonstans. Förutom att om byn är där. Så kan vi gå hitåt. Att jag vill inte vara så nära byn för att det finns ett ställe var det kan triggera en raid så som alltid. Och så brukar vi ha en regel på servern att man får inte bo nära byn. Bara för att man ska kunna liksom få en snabb början. Så därför har vi regeln att man får inte bo nära byn. För att där är allting prirenderat in och du har hus. Så om man någon bor där så fine. Jag har ingenting emot det, men det är lite fuskigt. Så vi skulle kunna börja bygga huset. Liksom, jag vet, jag tappar lite saker för att jag dog mellan episoderna för att jag spelar liksom utan det där en respawnpunkt. Men nu när jag har allting klart så lägger vi upp en lägereld här och jag sätter en respawnpunkt bara för att jag kan det där spanas här. Sen börjar vi om allting igen så det blir lite kattande och lagande lite timelapse och så vidare bortåt. Men jag ska det där nu så snabbt som möjligt få en kista. Tack, jag använder dig. Sen sätter vi allt det som vi inte behöver, sätter vi in hit. Vad annat? Okej, vi behöver mat. Så jag skulle kunna laga en rökugn, men före detta vill jag sova för att det är natt. Och jag får den här Sweet Dreams-saken igen för att jag är inne på en server. Och sakerna är lite konstiga i den här världen. Vi boppar bort den. Så jag behöver en mine igen. Men som vi vet så kan jag höra zombien lite överallt. Jag skulle vilja hitta också ett ställe att kunna hugga sten. Här. Jag tror att det här är en cave som går neråt. Japp, det är det. Perfekt ställe för att kunna börja mina på. Och mina mig lite av ställe som. Ja, som vi alla vet. Så. Servern är ännu i beta-version. Jag kommer att dö. Tack, där dog jag. Så ja, men som tur så hade vi en respawn-punkt. Så vi slipper ganska snabbt tillbaka till mina grejer. Så ja. Ah, du är ännu här. Vad roligt. Oh. Okej, så tydligen så. Servern är buggad, så som alltid. Så den gav till mig en timeout som var lite konstig. Men ja, om jag kommer ner hit borde jag hitta mina saker här. Och det där skelettet borde döda mig, som alltid. Som dumt, som jag är. Ah, bra. Ska det inte gå där du har den? Med det där svärdet som du har. Kom igen. Så tack. Sen kan vi plocka upp dig. Jag vet inte varför timeout-klockan gav till mig en timeout. Men okej, fine. Det, jag bryr mig inte så jättemycket om det. Jag vet att servern är jätteostabil. Så den ger till dig massa timeouts. Och den kraschar. Och den är dålig överlag. Men vi har försöka få allting att fungera. Om inte så inte. Men jag får. Har jag inte träd på mig. Och som tur så har vi en stor taigaskog här som vi kan använda till vårt förfogande.
Kom igen. Ge till mig allt träd som du har. Träd. Granträd. Sen vill jag ha facklor. Dig. Och om jag håller det i handen. Så nej, du lyser inte upp. Oh. En mine. Okej. Nå, jag är inte redo för minen ännu. Jag skulle vilja ha järn. För jag behöver block. Ganska mycket block för att vara exakt. Jag försöker mitt bästa att inte dö. För det vill jag inte. Man vill inte ju dö i de här spelen. Jag tar på mig sina saker. Fast jag är nöjd på den här servern så ändå tappar vi våra saker. För det är vanilla. Det är vanilla och då kan man inte göra någonting åt det. Jag har 15 stycken, jag har tillräckligt med den. Så vi kan hoppa upp tillbaka till vårt ställe. Jag kommer att laga en fin... Liksom trappa ner till den där minen och så vidare bortåt. Förresten vill jag ta bort de här träderna. De blockar vyn till min lilla camp. Jag vet regel nummer 2. Hugg ner alla träden. Så, tack. Okej, så vi kan laga dig. Hej, goddagens. Vem är du? Du är en får. Och nu är du död. Så jag har en grinding stone. Eller grindstone. Slipsten på engelska. Så jag kan laga till mig en campfire. Så får jag lite mat. Det är vår lilla ställe att säga att hej, jag vill ha mat. 4 stycken. 4 stycken. Så. Sen bara väntar vi att allting blir färdigt. Nu skulle jag vilja ha en ugn. Nu skulle jag vilja ha en rökugn eller en vanlig ugn. Vi går med vanlig ugn nu för tillfället. Sen bara väntar vi att ni blir klara. Ska ni nu försöka fungera och inte duscha runt er. Det tar ju en liten stund för att campfiren är en halv gång långsammare än en vanlig ugn. Så. Tackar, så kan vi äta upp. Ät. Nu vill jag bara hitta järn. För att jag vill ha en sköld. Och en sköld kan man använda för att protekta sig från sådana här äcklingar. Som heter creepers. Nu går pling plinga hit. Det var lite dåligt. Det finns vatten på andra sidan gissar jag. Japp, det är det. Okej. Okay. Nå, inte något stora problem. Jag slipper över här, tack, så att jag slipper till min fina järn. Tackar så mycket. Vi hade där en plugin. Som gör det att den kontrollerar din dator. Och ditt nätverk. Att är du tillräckligt bra för att kunna spela på den här världen. Och det är lite tråkigt för att för mig, jag har en superdator. Men den är inte alltid super. Kan säga det. Och det betyder att det, när jag joinar och jag är ägare så borde den bypassa den där liksom checken. Men när tyvärr den kollar min dator och så ser den höj på grund av att du har x antal med nätverk. Så kommer vi inte släppa in dig. Eller vi släpper in dig, ja, men vi kommer att det där kolla lite mer. Och så laggar det och det är dåligt och min ping går ner och det ser dåligt ut. Men i alla fall så, ja. Och på grund av att man kan det där vara fint och det är spigot som vi använder. Vi kan använda paper men jag har inte tid för att lägga upp paper server. Jag försöker hålla mig till vanilla så mycket som det går. Vi har 10 järn. Såklart så har vi ingen kol men inga problem, vi använder logs. Vi kan gå och leta efter kol. Järnkol. Vad om det ska vara en sak? Tänker järnkol. Kol och järn som är samma. Det är som träkol men järnkol. Järn som är gjort av kol men lite sämre. Så ja. Vi ska kunna fackla upp också det här stället för att jag vill inte att monsterna kommer och äter upp mig. Så ja, nu har vi 15 kol. Bra. Det kommer att vara en
ganska fin sak. Att vi har kol så att vi kan laga facklor och vi kan använda det för vårt bränsle. Så att vi inte använder trä. Så ja. Första saken. Jag fick järn. Gratulerar Twilight. Jag vill ha en sköld. Tackar. Nu kan jag ha en sköld så att jag kan protekta mig från alla creepers och skelett. Sen vill jag ha ett bättre svärd. Tack. Och en bättre pickaxe. Kan jag få en bättre pickaxe? Ja, det kan jag. Så. Nu kan jag i alla fall gå och plocka upp det där. Vad heter det? Järn. God diamanter. Er två kan jag slänga bort för att er behöver jag inte. Så ja. Vi skulle kunna gå ner till den där stora minen och titta vad där finns. Men jo. I alla fall så kan vi göra en stor liten timelapse vart jag hittar. Eller kommer tillbaka tills jag hittar diamanter. Jag kan se cobblestone dit nere. Men jag är inte säker att är det från den här när vattnet kom ner. Eller är det en dungeon. Men vi får se det snart. Ah, en hiss. En vattenhiss. Eller no, hiss som är i vatten. Men vi kan åka hit ner och titta vad hit finns. Förutom att den här caven är överstor. Så kan vi använda den där som vårt. I zombie. Vattenhiss. Slipper du inte hit? Goddagens, hej. Din AI är lite konstig. Det är allas AI. Ska du plocka upp den? Nej, jag trodde att du skulle plocka upp den, men nej. Så, tack. Oh, mina facklor. De ska vi kunna sätta hit. Okej, okay, så vad finns hit nere? Järn och rödsten. Oh, okej. Man kan hitta något bra med rödsten. Creeper, du, jag har tid med dig just nu. Lag och creepers. Dålig kombination. Du vet inte vad som ger den att den exploderar och sprängs upp. Så ja, vi tar upp allting som vi hittar hit som det day och day. Vad är för nivå? Vi är på nivå 3. Så vi måste gå lite neråt ännu för att hitta diamanter. Eller diamanter kan spanas på den här nivån, men inte så mycket av det. Okej. Alltid tror jag att det här är diamanter. Jag tycker inte om glowlation. De är ursiga och dåliga. Du missar. Du missar igen. Nej, försök inte heller. Kom igen, så tack. Det här är en dripstone cave. Och jag tycker inte om dem för att du tar skada när du hoppar på dem. Så ja. Oh, jag har en pilbåge. Och jag hittar en goad också. Samma. Siktigt med de här. Jag kan höra en creeper. Hej, hur mår du? Sätt en fackla här. Det här är en geod. En amatisk geod. Som är ganska nice. Hej zombie. Vill du bete dig och vara snäll? Inte lagga framåt för mot mig. Så hit borde finnas en geod. Japp, det här är en geod. Oh hej! Vi har vaktaren av geoden. Jag visste inte att när en arrow hittar den här så ger den en liksom en sound. Kom då. Ja tack. Jag sätter en torch där. Jag behöver mat. No, det är lite dåligt. Jag har inga mat förutom ruttet fläsk. Och det hjälper mig så jättelite. Grund av att vi inte har något texture pack så kan jag veta vilka är färdiga och vilka är inte. Det är färdig, det vet jag. Och du som är uppe i taket är färdig. Och så jag bara gillar det där. När du går på kristaller så låter det någonting. Oh nice. Så ja. Det var en god det där. Det där är också vägen ut. Bra, okej, då vet vi det. Sätter nu lite facklor ner här för att alla monsterna tycker om att spanas i komplett mörker. Om det är också lite ljus någonstans så kommer de inte att spanas. Hej, vad finns hit? Inte så mycket.
Tror jag. Förutom att vi kommer neråt i världen. Och jag hör en zombie. Okej. Okay. Oh min gud. Välkommen till stora paradiset av Deep Slate. Där är ett skelett. Zombie, vill du bara gå? Lägg. Tack, tack. Vad är min ping? Bra, den är bra. Kom då. Ah, du kommer inte att döda mig på grund av lag. Så, tack. Okej, jag behöver lite mat. Nå, det kommer inte att hjälpa mig så mycket det där, men... Så mycket saker på mig. Är det bättre att vi går tillbaka? Jag tycker det. Vi går tillbaka för den där skelettet märker mig. Skjuter mig med pilar och pepprar mig fulla med pilar. Det är inte så jättebra. Vart kom vi och vart ifrån gick vi? Oh, Lapis. Jag tar upp dig bara för att jag kan. Perfekt! Okej, okay, så vi är just uppe. Jag nästan tänkte dö av två creepers, men... Ja. Vi tar bort dig. Om det nu finns några farliga monster här uppe så blir jag sur. Hallå? Vem är hit? Jag vill inte att dö. Åh, det är natt. Dålig ställe. Dålig tid att komma ut. Från caven. Du dör om jag blir sur. Så tack. Hej zombie som ser mig från 50 kilometer. Tack. Det finns ingenting annat. Okej, bra. Jo, det finns alls. Det finns en creeper. De tycker om att snika upp på dig och störa din värld. Finns det andra creepers hit? Troligen inte. Kan jag sova? Det ser inte skyddat ut. Oj, oj. Vi sätter lite facklor runt här så att vi kan bli protektade från de farliga monsterna. Du kan spränga upp hur mycket du vill i skogen, men du kommer inte att spränga upp min hjärta. Det är ett skelett. Om jag dör nu, blir jag sur. Liksom, nej, jag vill inte. Or, rädda mig. Help me. Gå dit och fight oss mot dem. Okej, vi dödar det här skelettet då. Aha, du missar. Du missar. God, de här alla creeperna och de kommer. Nej, du skjuter inte på mig, tack. Åh, oh, jag är då. Och, ska vi sova? Vi kunde sova. Okej, vart då? Jag var... Åh, det här är en creeper. Alltså, oh my god, de kommer där creeperna. Jag vill inte ha dem. Vad gissa? Åh, nej, tur. Vi har så på, på världen att ett... Alla mobserna, skeletterna och zombierna kan plocka upp saker som droppas från spelaren. Alltid. Så jag ville inte att någon skulle ta upp mitt sköld och bara sådär. Så, åh, det finns så mycket creepers hit liksom. Hur mycket måste jag torcha upp för att det ska inte komma creepers? Och då? Kan vi ha min yxa och banka ihjäl dig? Oh. Du kan förstöra världen då. Det är ditt val. Inte mitt. Det fanns en creeper hit någonstans. Där är du. Så, tack. Kanske vi ska sätta lite facklor runt här. Liksom, så att det inte finns så mycket creepers och monster hit. Det kan vi förstöra. Så att vi får rosenbuska. Jag tror att det var alla mina torches, men jag vet inte. Jag behöver mat. Så mycket som det bara går. Så. Sen har vi något annat mat. Nej, det har vi inte. Men vi har här mat. Jag borde få en rökugn. Liksom helt på riktigt. Jag borde få en rökugn. Det är inte som att jag vill inte ha en rökugn. Men någon så vill jag ha en sån. Sen sätter vi ner allting som vi inte behöver. Vi skulle kunna smälta ner järn. Jag har 15 stycken, men...
Det kan jag inte göra någonting åt. Jag kommer att gå och leta efter mera mellan episoderna såklart. Kom igen. Ni är färdiga i alla fall. Ge till mig, tack. Och ni är färdiga också. Perfekt. Så nu är vi med fullt liv igen. Men jag tror att jag börjar avsluta den här episoden här. Hoppas ni har tyckt om den. Kom ihåg att ge en like och skriv det i kommentarerna. Och vi syns till nästa episod. Sköt om er, ha det bra. Hej då.